Vi tar sportsbetting in i framtiden. Hypers Tech Team har utvecklat en egen spritteny bettingplattform. Navigeringen, 10 poäng. Bettbilden, 10 poäng. Och oddsen är hypade till max. Upplev vår Next Gen Sportsbook. Ladda ner Hyper-appen idag och känn skillnaden. Vi säger god morgon och varmt välkomna till Hockeymorgon. Vi har en minst sagt fullspäckad timme att blicka fram emot med, ja, med Johanna och Knäckta. Välkomna hit såklart. Okay. Och Håkan Södergren, även kallad Rosersbergs stolthet. Okej. Okay, okay. Okay. Var det något nytt? Jag visste inte om, men det kanske var lite påhittad också. Nej, jag har ändå skrivit ner det här. Ja, jag har gjort det. Då blir Henrik Schiffert lite ledsen alltså. Ja, är det du och Schiffert som konkurrerar? Ja, vi är födda liksom tvärs över gatorna så här, eller uppväxta på sidan. Och sånt. Ja, men det är Hockey och morgon håller vi Håkan Södergren lite högre än Schiffert. Ja, lite olika branscher också. Ja, jag hälsar Schiffert om jag träffar honom. Ja. Hur är läget med dig, Håkan? Jag faktiskt har det rätt så bra för tillfället. Jag är så att säga på bättringens väg efter en höftledsoperation. Fick sitta och jobba igår med 4, 5, 6 stycken väldigt bra NHL-matcher. Så att för tillfället är det bra. Fått en kopp kaffe på morgonen. Mm. Man kan inte kräva så mycket mer med andra. Inte min ålder. Du ska jobba ikväll också. Det är Champions League-finalen i hockey då. Skellefteå mot Servett. Det är du och Tobias Dahlberg som kör på Viaplay. Stämmer. Vad har du för förväntningar på matchen? Och vad tycker du om turneringen som koncept? Alltså jag tror att turneringen som koncept är relativt bra nu för tiden skulle jag vilja hävda. Jag tycker också att vi i Sverige har lite svårt att uppskatta den på samma sätt som den kanske uppskattas utomlands internationellt, och där den har en mycket större högre status än vad den kanske har här i Sverige, och jag har lite svårt att förstå det riktigt, för det är relativt bra matcher. Sverige vinner ju rätt ofta också, så att det är liksom, det på något vänster accentuerar ju verkligen att den svenska ligan är väldigt bra internationellt sett, så att jag har lite svårt för det, va, att förstå lite, att man inte tar det riktigt mer på allvar. Och sen är jag väldigt glad över egentligen att den här matchen i kväll då, att den går ner i Genève, för att jag tror att det kommer ge en helt annan inramning än vad vi är vana vid att se i Sverige. Och jag tror också att det kommer bli väldigt, väldigt bra match. Tuff match. För att Genève är ett väldigt, väldigt bra hemmalag framförallt. Hur stort skulle det vara för Skellefteå att vinna den här? Ja, men det är klart. Det är ju en trofé. Alltså det är en titel. Sen är det inte... Hör jag en lite norrländsk bryt? jag tror att vi är lite bias här. Inte så lite. Så jag tror det betyder mycket där uppe i Skellefteå om man får vinna. Sen är det såklart inte samma dignitet som SHL, men att få spela en final liksom nu under grundserien tror jag spelarna har jättelätt att motivera sig för. Tror du att man behöver liksom, tror att det kan vara positivt inför slutspelet här i Sverige, eller kan det nästan göra att man tappar fokus? Nej, jag tror det kan vara positivt. Nu är ju i stort sett alla matcher är avklarade, bara en kvar liksom. Så jag tror det är skönt att komma iväg, få ett litet break och andas lite alpluft. Om det är högt beläget. Ja, det är lite mer sjöluft där. Ja, okay. Vi såg hur bra det gick för Frölunda när de var borta i Schweiz över jul och nyår. Ja, men jag tänkte vid en vinst, alltså om man skulle vinna nu och det kanske blir lite firande. Jag tror det ska underskattas. För att det är som sagt, Skellefteå, det var ett tag sedan de vann riktigt. Och, alltså det genererar ju självförtroende. Du får en helt annan syn på dig själv, statusen. Både man bort alla andra SHL-lagen och internationellt självklart, och sen i Bögda då, som sagt, va? Många som kommer att ta ut snöskotern och köra runt med flaggorna. Exakt. Nu är vinst. Får värma upp lite. Vad härligt. Hör du någonting i din hörsnäcka eller? Ja, det gör jag. Ja, det gör inte jag nämligen. Nej, och jag vet då att det är dags för Per Bjurman. Bra. Det var det. Gör det? Det var det jag tänkte fråga nämligen. Ja, det stämmer. Så får vi lösa min hörsnäcka under tiden. Vi säger välkommen då, eller godnatt får vi säga igen då, till Per Bjurman, vår vän i New York. Hur är läget? Tack, det är bra. Klockan är 2 här på natten och det är mitt på dagen för mig ungefär. Så att, säg god dag ni. Blev du glad av att se Håkan Södergren dyka upp här eller? Väldigt. Både Håkan och Gruvan som sitter bredvid känner jag ju väldigt väl också. Det är legender båda två. Ja,
Kul att se dig, Bjurman. Du ser pigg och nykter ut, tänkte jag säga, trots att klockan är två. Ja, nykter är jag i alla fall. Det lovar jag. Du, vi har mycket att snacka om, Per. Utomhushockeyn har ju varit i full fart i NHL igen. Den här gången på MetLife Stadium i New Jersey, som stod värd för två matcher. Om vi börjar med den första då. Devils mot Philly, 6-3. Vad tyckte du om den inledande matchen? Jo, jag tyckte den var bra också. Den såg jag tyvärr inte live, för jag har haft lite problem med tandvärk i helgen. Men jag var där dagen efter på Rangers Islanders. Och jag tycker överhuvudtaget de här två matcherna, det här var nog de två bästa utomhusmatcher NHL arrangerat. Det var faktiskt två riktigt, det var kanonmatcher, kanonupplevelser. Och jag är fortfarande upprymd av de här matcherna. Det brukar inte vara efter utomhusmatcher, men de här var väldigt speciella. Ja, och lockar ju också väldigt mycket publik. Jag noterade 74 000 åskådare i New York Derbyt, Rangers mot Islanders då, som Rangers sen vann då i förlängning. Det måste ändå ha varit en speciell upplevelse. Ja, alltså åt oss sa de till och med att det var 79 000, alltså nästan 80 000. Och ja, det var faktiskt riktigt elektrisk stämning. Det har aldrig varit så många Rangers eller Islanders fans samlade på samma ställe någon gång. Så trycket och måljublet och ramsorna, det var en wall of sound som man faktiskt blev lite tagen av och satt och gapade åt, att det var så jäkla drag. Du, för de som inte har koll på alltså rivaliteten mellan Rangers och Islanders, går det på något sätt att uppskatta bland de hockeytokiga New York-borna hur mycket Rangers är det mot Islanders i liksom procentsats? Ja, både Rangers Islanders och Rangers Devils är riktigt heta, infekterade rivaliteter. Det är framförallt Islanders och Devils fans som verkligen hatar Rangers. De är liksom storebror, de är ju den gamla klubben här som har mest fans och är liksom storstad och betraktas som divor, precis som Håkans Djurgården back in the day. Och det är väldigt het stämning. Det är inte sällan faktiskt som det blir slagsmål på läktarna när de här lagen spelar, för att de tycker så otroligt illa om varandra. Men är det liksom att downtown New York, då håller man på Rangers och sen liksom Long Island är Islanders, eller är det liksom 50-50 även inne i stan? Nej, här inne i stan så är det väldigt mycket Rangers, och även ute på Long Island så har Rangers sina fans, precis som i New Jersey, för att de har funnits så länge och supporterskap har gått i arv och så här, mellan generationer. Så Islanders och Devils fanskaror är lite mindre, och de känner sig ofta förfördelade, de får mindre uppmärksamhet i media och de tycker att det gullas för mycket med Rangers och så. Så att de har ju ramsor, även när Rangers inte är där så är hälften av ramsorna nästan handlar om hur mycket de tycker illa om Rangers. Det är på den nivån där. Per, det måste ju vara samma som för oss djurgårdare då. Lite större, lite bättre, lite finare. Ja, det är i alla fall samma självbild, om man säger så. Du, hela det här konceptet då, Per, det är ju Winter Classic, och nu var det väl det som kallas för Stadium Series. Det lät ju som att du ändå var rätt nöjd med utomhushockeyn, och vad vill man liksom uppnå här? Är det bara att man vill sätta massa publikrekord, eller vad är tanken med hela den här utomhusfesten? Ja, det är som vanligt när det gäller NHL, så är det ju affärer. Liksom. De börjar ju med det här 2008 var det väl som de spelade den första Winter Classic med Pittsburgh och Buffalo, och det var ett succé, och sen var det ett väldigt intresse i några år. Sen så klingade jag av lite nyhetens behag. Jag tyckte att det blev lite overkill och inflation med utomhusmatcher, och nu har de väl dragit ner lite grann på dem, men det är fortfarande väldigt bra business, så de försöker göra så många som möjligt. Och för det mesta tycker jag att det är en mycket bättre tv-upplevelse än en live-upplevelse. På plats så ser man sällan så bra. Så MetLife Stadium var väldigt väl lämpat för det här. Det är en enormt stor arena, men ändå kändes den tight, och man såg bra nästan överallt ifrån, och så var stämningen som sagt enormt bra. Men Björn, får du också uppfattningen av att de här fotbollsarenorna passar bättre än baseballarenorna? För det blir liksom, det blir inte någon riktig, alltså det blir ingen rytm i allting, utan den där trekanten med den här fyrkantiga rinken, om vi får kalla den så. Alltså det, på något vänster, det stämmer inte riktigt. Så jag får alltid dåligt perspektiv i bilden när jag tittar på det från baseballarenorna.
Helt korrekt, Håkan. Jag håller helt med. Det har varit, alltid varit mycket bättre på fotbollsstadion. Trots att de är så mycket större så är de bättre lämpade med brantare läktarsektioner. Så tror jag det är lite baseballarenor. Ja, dels är de, som du säger, så här, lite, vad heter det, osymmetriska och lite så här, flackare läktare. Det blir alltid väldigt konstigt på dem. Vi hade ju två svenskar också som fick näta i den här liksom, häftiga matchen, Zibanejad och Gustafsson. Vad säger du om deras liksom, prestation? Du var ju lite kritisk mot Rangers ett tag där, men att de ändå har liksom, verkat hitta formen, och framförallt Mika. Hur var det för dem, tror du, att näta i den här matchen? Jo, vi träffade dem efteråt och de var helt lyriska. De beskrev det inte helt oväntat som ett minne för livet, och att det var helt magiskt och det sjukaste de har varit med om. Och det var ju fina och viktiga mål. Erik gjorde det första målet, och sen gjorde ju då Mika under Rangers otroliga upphämtning. Det hade ju med saken att göra också då, att det var ett sånt drama att de kom tillbaks och kvitterar. Och det var en och en halv minut när Mika smällde in ett av sina spektakulära direktskott ur ingen vinkel alls, och sen avgjorde de på övertid. Det bidrog ju till det här. Men de hade stor del i det här, och de var bra. Och Rangers, ja, de har blivit lite bättre sen vi talades vid senast. De har gjort om lite på djupet på kedjesidan. De har tagit bort några spelare som har blivit utköpta och skickade till farmaligan i ett fall, och fått in några andra, inklusive den jättelika värmlänningen Adam Edström som omedelbart gjort mer nytta på djupet, samtidigt som spetsspelarna känns som de har kommit lite bättre form. Jag tycker dock att de fortfarande är för beroende av powerplay. De gör inte tillräckligt mycket mål 5-5. Annars då, Per, kring helgens stora resultat får man väl ändå säga. Toronto gör 9 på Anaheim, lika många i det tropiska derbyt mellan Florida och Tampa. Är det någon av de matcherna som du tycker sticker ut? Ja, framförallt Florida-derbyt. Alltså det är ju, det får man väl säga, att maktskiftet i Sunshine State verkligen är genomfört nu. Att Florida är mycket bättre än Tampa. Tampa har ju varit dominerande där och vunnit en massa Stanley Cup och varit i final. Men nu är ju Florida ett mycket bättre lag. Det här var kanske lite väl stora siffror, men de är ju mycket bättre nu. Alltså Tampa, de håller på att tappa lite. De ser lite trögare ut och lite långsammare, medan de här katterna är i fruktansvärt slag. Och jag på ett personligt plan blev väldigt glad att se hyllningen till Jaromir Jagr som var tillbaka och värmde väl till och med upp med sitt gamla Penguins. Alltså, han hade ju inte gjort bort sig heller om han fått spela lite, tror jag. Han är väl fortfarande aktiv i tjeckiska ligan, men här pratar vi ju en av 90-talets allra största. Ja, det är ju Tjeckiens egen Håkan Södergren. Förutom frisyren då, va? Ja, nej, det var ju väldigt fint. Det var ju så att skilsmässan från Pittsburgh i början av 00-talet var ju lite olyckliga. De var ju oense, och han har ju många år varit därefter, var ju utbuad när han kom tillbaka till sin gamla hemstad. Men nu har de då försonats, och han är ju en av de största i organisationen någonsin. Så det kändes ju väldigt fint att de genomförde det här. Och som ni sa, han var ju med och värmde, och de andra spelarna hade ju hockeyfrillor då som peruker. Det var ju väldigt fint. Jag måste faktiskt säga det som imponerade mig mest faktiskt, det var hans tal. Han var jäkligt bra, liksom distansen, va? Han var vitsig och liksom lite självironisk och allting det där. Så att, jag tycker det var jäkligt snygg genomfört, framförallt av Jagr själv. Mm. Har du spelat mot honom, Håkan? Ja, nu, så gammal är han väl inte, va? Nej, jag tror precis i det skiftet där när han Holik och Reichel kom fram, va, så då insåg jag lite snabbt att det är smart att lägga ner nu faktiskt. Slippa bli upplurad av honom. Vi måste ju också prata lite kort, Per, om Joel Eriksson Eks 3+3. Det var länge sedan man såg en svensk göra 6 poäng, eller åtminstone 3+3. Också en galen match, Minnesota-Vancouver 10-7. Bandesiffror, ja, vad hände där egentligen? Ja, det var ju fullständig sjövild match. Alltså Minnesota tyckte vi gjorde 5 mål, raka mål på 5 minuter i tredje perioden. Jag vet inte riktigt vad som hände, men Joel är ju faktiskt en av våra allra bästa nu. Han har ju i första hand varit känd som liksom en krigare och så otroligt jobbig för motståndarna och så grisig i närkampen. Men han har ju blivit en målskytt av rang nu. Alltså, och 6 poäng, det är bara 3 stycken som har gjort
mer poäng i en och samma match i svenskar i NHL-historien. Och det är Patrik Sundström, Mats Sundin och Daniel Alfredsson. Så att, det är verkligen en prestation. Och jag är väldigt imponerad av hela hans säsong. Alltså det, jag måste också säga, jag instämmer ju föregående talare, va? Och jag undrar, har vi haft en lika bra inside player som Joel Ehn mitt framför mål än Thomas Holmström? Och i tillägg med den arbetskapaciteten och egentligen grundläggande spel också som center som Joel har, va? Det, den typen tycker jag att vi har haft i svensk hockey nästan en Uffe Sterners tid. Alltså, och nu går jag tillbaka länge. Nu börjar ni titta nu droppar på vem, du här, vem är här och vem är det här? Ja, en värmlänning som värmlänning. Ja, just det. Bra. Ja, nej, han är imponerande på många sätt tycker jag. Och han är enormt stor i Minnesota nu. Jag tycker han får för lite cred hemma i Sverige. Han är verkligen en stjärna. Vi måste tyvärr strax gå vidare, Per. Är det några matcher i veckan som vi bör hålla lite extra koll på, tycker du? Ja, redan ikväll tycker jag att jag ska hålla koll på Pittsburgh, för Erik Karlsson står på 799 poäng. Så att gör han en assist eller ett mål så blir han den andra svenska backen i NHL-historien nå 800 poäng. Så honom ska man följa i veckan tycker jag. Och vem toppar den listan då? Gissa. Börje? Mr. Nice Guy. Mm. Han som var gäst här nyligen. Lidström såklart. Det är Lidström. Börje kom upp i 700 någonting, men Erik blir nummer två då, alltså. Det är ganska stort. Stort, det ska jag kika på. Alltid kul att snacka med dig, Per. Hoppas jag får en trevligt fortsatt god natt. Jag tänkte säga god natt och sov gott. Ja, tack så mycket. Ha det så fint. Samma. Detsamma. Och inte bara inom NHL-hockeyn, vi noterar också WHL. Ja, men nästan 20 000 åskådare. Ja. Toronto, Montreal. Mm. Jag påminner ju alltid dig när du kommer in här. Är det inte dags att göra comeback nu? Du hade kanske fått ett kontrakt här nu över pölen. Ja, men jag sa ju det till er innan här att när de här rekorderna slagits gång på gång nu under våren så, eller under inledningen av serien, så har jag typ drömt alltså, om att jag har gjort comeback, för att det betyder så mycket. Alltså, på natten. Är det en mardröm? Eller det är bara en taggad dröm. En dröm liksom. Okay. Det skulle kunna vara en mardröm. Men nej, men alltså, man blir bara genuint glad för alla de som får uppleva det, och de har gjort ett jättebra jobb där borta att liksom bygga det här från grunden på något sätt, alltså intresset då för en proffsliga, plus att de, alltså spelarna hade de ju sen innan, så de har ju otroligt liksom hög kvalitet i spelet, men nu kommer publiken också. Jag tror att de har ju haft fullsatt i princip i varenda match sen de drog igång, så att det är sjukt kul. Ja. Visst sänds det live på YouTube också, gratis? Ja, det gör det, så att, bra tips, bra inlägg för dem som vill se härifrån från Sverige också, bara ratta in på YouTube. Så det är skitkul, och där kan man följa Johanna Fällman, spelat i Luleå tidigare, och Emma Söderberg, målvakt, och även Lina Ljungblom nästa säsong då, som är draftad. Så det är skitkul. Kul. Stort också med, ja, men 19 300. Det är cool. Sjukt häftigt. Ja, det var Montreal-Toronto då, så det var ju, och Toronto fick ju vinna på hemmaplan, så det var väldigt lyckad liksom debut då för den på den arenan. Vad säger du om årets NHL-upplaga? Är det en stark upplaga? Det tycker jag. Det är ju alltid det, va? I och med att det är ju liksom en av de få idrottarna där vi kan definiera världens bästa liga rätt så klart och tydligt, va? Med de bästa spelarna i. Så att den håller ju alltid nivån sin i förhållande till de andra ligorna. Sen är det då det som är mest spännande kanske med NHL i mitt perspektiv som jag jobbar med så länge. Det är ju det att du, tack vare det här draftsystemet, så kan du ju faktiskt på relativt kort tid, och medan 2-3 säsonger, kan det bli rätt stora förändringar i styrkorna hos lagen. Så att det är ju alltid den här lilla, vad ska man säga, lilla triggern som man har inför varje år. Vad är det som händer i år? Vem kommer ramla ihop? Vem kommer bli bra? Och vem kommer ta kliv och sånt där? Va? Så att den ligger alltid kvar. Va? Och det är ju faktiskt det som återstår av den här säsongen. För det är ju nu liksom, det börjar märkas. Slitaget, djupet på antal spelare, formen på de toppspelarna. Och sen då hur man taktiskt sett börjar spela i förhållande till divisioner och slutspelsplatser. Vad tror du att det hade potentiellt adderat om man hade haft ett negativt skal också i NHL? Alltså det är ju helt omöjligt, ja, i princip. Men att göra det. Panik! Ja, men alltså hade det blivit bättre liksom, ja, upplevelser, tror du? Nej, jag tror det hade blivit börskrasch framförallt. Ja. Ja. Men hade det säkert kallats för så här miljardmatchen. Ja, precis. Ja. Så har de börjat fuska med diverse regler och allting där som kanadensare amerikaner är fenomenala på att göra för att det ska passa dem. Så jag tror det har blivit
kaos av det. Helt och hållet. Och sen är de inte, alltså det finns ju inget seriesystem i på den sidan Atlanten som har den tanken överhuvudtaget. Mm. Utan det handlar ju bara om att vinna för dem. Mm. Så att negativt kval, va? Då skulle de få problem. Skulle de få skriva om ordböcker och allting? Men... Du, Håkan, om jag skulle bara tvinga av dig ett finalpar, vad skulle du tippa då? Nu ska jag faktiskt, jag har ju sagt samma hela året, men vad är det jag har sagt då? Har jag sagt Colorado eller Edmonton från västra sidan? Har jag sagt Florida eller har jag sagt Rangers? Du ställer som en fråga tillbaka. Det har ju gjort många sådana här tips i många år. Alltså, nu gäller det bara så... jag skulle säga Edmonton, Florida. Mm. Ja, det är en speciell final. Ja. Verkligen. Mm. Åtminstone geografiskt sett. Det är bara att ta med sig långkalsingarna åt ena håll och badbyxorna åt andra. på tal om draft, du blev aldrig draftad. Nej, var det min tid snack var om inte det? Nej. Då fanns det en gräns som var att över 25 år så draftades du inte. Om du kommer ihåg så var det ett antal ryssar som försvann över bara, va? Och de var ju inte draftade på den tiden. Nej. Utan då var de ju köpta direkt, så att säga. Och kolla där. Looking good. Men jag skulle till Buffalo ett par år på raken, som sagt, va? Men då var jag var alltså 87 här, jag var 28-29. Och det var en rätt stor, bra story. Ted Sater som var tränare. Så kommer han fram till mig och sa, okay, vi ska drafta nummer ett, vi ska drafta en kille som heter Per Turgeon, sa han. Vi behöver någon som åker ner i hörnen och hämtar puckarna. På den tiden så var backarna 2 meter i snitt, var vägde 110 kilo. Du var inte jättesugen, eller? Nej, det kändes som att det var liksom riskmomentet i den lilla, för den var rätt stor, va? Så att jag blev hemma av fler skäl än det, så, faktiskt. Så att jag höll mig inom landets gränser då, i alla fall. Det är inget beslut du ångrar? Ja, det kan man, alltså, det finns ju alltid den där lilla frågan till vad har kunnat hänt, va? Men generellt, nej då, det kan jag inte påstå. Det enda jag ångrar, det är vissa söndagmorgnar jag ångrar vad jag gjorde på kvällen innan, va? Men det är ofta. Men det blev... Ja. Det vart ju rätt bra ändå, tänkte jag säga. Alltså, 4 SM-guld med Djurgården, VM-guld, VM-silver. Ja. Och en men så här, jäkligt cool liga, alltså 80-talet ändå, elitserien, den var ju profilstark. Ja, det var det ju. Ja, då hade ju, alltså, vad kan vi tänka oss att vi hade då? Hade vi en 15-20 NHL-proffs? Inga egentligen som spelade i någon internationell liga, alltså i Europa på något sätt. Så att det var ju egentligen samma landslag, vi var ju samma landslag egentligen i... Så började pojklandslaget, så var vi en tvåårskader där som spelade ihop hela vägen. Juniorlandslaget, samma sak. Och sen kom man in i vikingen och A-landslaget. Sen spelade man ihop alltså, i 12-15 år fördelat på alla olika landslag. Så att jag gjorde väl 8 år i Tre Kronor tillsammans med Jonas, Rundqvist, Loben, Samuelsson. Ja, en massa konstiga människor. Men du gjorde ju 14 säsonger i Djurgården. Hur högt håller du att du var i en och samma klubb i princip hela din karriär, förutom avslutningen i Huddinge där? Och... Ja, jag bodde ute i Huddinge på den tiden. Mm. Jag kunde gå till hallen, så det var liksom lagom. Jag hade ledigt på måndagar för att spela in tv-program till exempel. Det var inte så seriöst egentligen. Alltså det var ju inte någonting man egentligen tänkte på, för att Djurgården var, och enligt mig, ledande även nu. Kanske inte syns i tabellerna. Nej, på den tiden. Så att, alltså man tänkte inte på att det fanns något annat ställe egentligen att åka till. Jag var på väg ner till Schweiz för ett par tillfällen också, men liksom backade ur i sista hand. Och, nej. Det fanns liksom ingen anledning, tyckte jag, för att det så hade jag det väldigt bra. Men sen var Djurgården, de var lite ledande och liksom drev utvecklingen, så det var väldigt spännande alltid att vara kvar i Djurgården. Mm. Vi ska prata lite mer om din hockeykarriär lite senare, Håkan, men jag tänkte först... Det är kul att se att det är bara svartvita bilder. vi har mer material, det tror vi. Framförallt har vi velat hoppas i alla fall en bra musikvideo. Men du har ju varit aktiv i Norge också. Ja. Det är väl så att bor du kvar i Norge? Ja. Ja. Ligachef i över 11 år. Ja. Och varit med och verkligen på något sätt liksom expanderat sporten, kan man säga det ändå? Alltså... Ja, det kan man väl säga. Alltså, det är som alltid och det här är rätt så spännande, va? Det är många, vi har ju en diskussion i Sverige om Svenska ishockeyförbundets roll, och det är samma sak om man är i Norge. Alltså, ishockeyförbunden i respektive länder, det är ju en samling av klubbarna. Klubbarna driver ju alltid utvecklingen av ishockeyn i länderna. Och sen har man ett gemensamt organ då som kallas ishockeyförbund. Och det där är alltid lite missförstått. Det är ju inte så att Svenska ishockeyförbundet sköter ishockeyn i Sverige. Det är ju klubbarna. På samma sätt är det i Norge.
Så att egentligen så koordinerar man bara egentligen. Så att klubbar sköter ju utvecklingen väldigt olika distriktsmässigt. Alltså Norrland, titta på Skellefteå, titta på Kiruna på den tiden, hur de drev egentligen stora delar av talangfabriken för hockeyspelare i Sverige. Så att jag tycker att det där har fått en konstig bas för diskussion, liksom, att man pratar om att förbunden sköter ishockeyn och utvecklingen, utan det är klubbarna som gör, va. Och så var det även i Norge, va. Vi hade på den tiden när jag kom in då, så dök Stavanger upp, och det fanns ingen ishockey på västkusten för att klimatet och hallar fanns det inte. Och de byggde upp någonting och skapade någonting där som gav då en rätt stor utmaning för Oslo, Vålerenga och Frisk Asker till exempel, som ligger i Oslo, som är stora klubbar. De gav också en liten utmaning till Storhamar, som förut hade varit en... De som hade då brottats med Oslo om vem som var herredömet i norsk hockey. Va? Och sen finns det nere i Östfold som det heter, som är Fredrikstad och Sarpsborg, Stjärnen och Sparta till exempel. Som också var liksom en sån här som var med och slogs lite ibland. Så att klubbarna på det läset gjorde ett väldigt bra jobb. Och sen på slutet, de sista åren jag jobbade, så kom Narvik upp. Som är då en rätt sällsynt fisk. Alltså ishockey norr om Trondheim existerade väldigt länge inte i Norge. Men så Narvik drog upp och byggde också upp liksom ett litet hockeyfäste. Så att, det var en rätt kul tid, måste jag säga, som var mycket sån här... Ja, det är nästan lite sån här uppstartsbolag som man pratar om nu, va, som dök upp då i hockeykretsar. Så att... Det var kul, men det var mycket jobb. Det var det. Går det att jämföra hur SHL är här i Sverige och hockeyn där, liksom medialt? Hur mycket skrivs det i tidningar? Och så? Ja, tidningsklimatet i Norge är väldigt annorlunda, för det har otroligt mycket lokaltidningar jämfört med vad de har här, skulle jag vilja säga. Pappersavisen då, som är väldigt viktigare, den är mycket mer lokalt viktig än vad den är i Sverige. Så att det byggs ju, samarbetet klubbarna med lokaltidningarna är mycket mer tajt än vad det är i Sverige till exempel. Skulle du säga att det finns någonting som Sverige kan lära sig utav norsk ishockey, eller är de väldigt lika? Nej, alltså det finns en väldigt, jag tycker det särskiljer spelet i Sverige och Norge väldigt mycket. Hockey i Norge spelas med puck. I Sverige spelar vi ju i stora grader ishockey utan puck mycket, mycket bättre än alla andra länder. Norge är väldigt, väldigt duktiga. De spelarna som kommer från Norge som är duktiga, de är väldigt skickliga med pucken. Skapar mycket, åker bra skridskor och liknande. Så att, det tycker jag det är en sån här särart som är lite nationell oss emellan. Folkskär expert. Enligt många. Jag är ju väldigt svag för begreppet Hawkeye. Du själv, jag kommer faktiskt inte... Nej, jag tror inte jag ska ta åt mig det. För att den där positionen som sådan... Väldigt göteborgskt, men bra. Precis, ja. Nej, men den tjatade jag på många år faktiskt. För jag ville också ha vissa andra moment som jag försökte få in. Alltså hockeyplanen som sagt ett ljusbord då, inne i studion eller såna här saker. Och sen den... Ja, när jag tittar på ishockey så står jag alltid på kortsidan. Jag står alltid och tittar på ishockey. För jag tycker jag får begreppet över banan, hur det ser ut, mycket bättre från kortsidan högt uppe. Och den vill jag också ha i tv-studion, så att säga, eller i tv-formatet. Va? Så det fick jag till slut och det har varit rätt bra. Va? Ja, och då var det faktiskt någon... Jag undrar, det var Micke Krantz. Nej, det kan inte vara, han är bara fan göteborgare. Men då var det någon som kom upp och jag, fan, det här är ju Hawkeye. Så att, då liksom bara snurrar det till, va? Har vi lite tid kvar innan nästa intervju, eller hur ligger vi till? Ja, jag har ju inget ljud. Vi har lite tid. Vi har lite tid kvar. Yes. Men över 30 år har det blivit. Du har väl sagt att det är 2 år till, va? Den här och en till. Ja. Står du fast för det, eller...? Ja, du får ju fråga dem som jag skriver avtal med. Först och främst att säga, jag har inte avtal längre ändå. Så att, men samtidigt skulle det ju passa rätt bra, som sagt. Jag fyllde 66 då, det är VM i Sverige. Jag gjorde min sista VM som aktiv spelare i Globen 89. Så att, det var bara liksom en sån här... Det såg så poetiskt bra ut när jag liksom tänkte ut... inför förhandlingen. Bara du säger VM, då var jag VM. Alltså jag får liksom... Nej, det är ju kanske den bästa... kanske den bästa sportlåten som har skrivits. Ja, absolut. Alla dagar i veckan. Och leveransen är väl liksom anledningen till att den blev så folkkärlig. Jag vill säga. Ja. Texten är absolut bra, Lasse Holm. Han är en duktig låtskrivare, men någon måste kunna leverera den på rätt sätt också. Ja, jag ska inte ta åt mig för mycket nära. Jag tror att det är mycket teknik bakom det där. Men en av få, va, som har vunnit SM-guld och legat på svensktoppen samma år, va? Ja. Den kombon är ju väldigt, väldigt stark. Ja, det tror jag. Den är det få som kommer att slå faktiskt. Då får de jobba, framförallt med sångrösten. Tror jag.
Otroligt. Jag ska bara dra en liten rolig historia. Jag brukar alltid dra den. Jens Öling, som jag spelade med och bodde ihop väldigt många år med landslaget, har en otroligt torr humor. Rolig så här, men man får verkligen lyssna vad jag skämtar. Jag gör inte det. Vi bodde på hotellet i Gävle innan VM, och då hade vi just gått upp på Svensktoppen. Och då kom Lotta Engberg och hennes orkester in i receptionen, och Stensa stod där. Vi gick Jensa fram till henne och sa, jag får gratulera, sa hon. Ja, du ligger tvåa på Svensktoppen. Hon förstod inte riktigt det från början, men jag tror det gick upp för det. Brädad av hockeygubbarna, ja, det är underbart. Men trillar in några stimpengar? Inte till mig, hörde du. Men jag har hört så har Lasse Holm ett rätt stort hus nere på skolan. Ja, det är bara din förtjänst. Ja, jag skulle vilja hävda det. Ja. Men var det givet för dig att göra lite comeback på Tidernas hockeygala här? Ja. Egentligen inte, för att Lasse ringde till mig och så frågade om jag ville vara med och sjunga på den. Så sa nej, för sjutton, och säger jag, det är ju bara fjantigt. Så. Och sen tog det ett par dagar och så ringde han igen och sa, har du ändrat det? Så han, ja, men kan vi inte göra så här att jag bara kommer in och sjunger en liten snutt? Jo, men vi hade inte tänkt att du skulle göra mer, inte så. Alltså då var det tänkt. Ja, hela. Ja, precis. Ja, men många minnen kan jag tänka mig. Har du någon sån här match som dyker upp i huvudet som du har varit med och kommenterat som du känner det här var den roligaste / bästa matchen? Jag gjorde ju bland annat den vändningen från 1-5 till 6-5 med Helsingfors tillsammans med Lasse Kink på trean. Va? Det var ju rätt spännande. Och det blir liksom hela den uppbyggnaden och Pebbens sista mål och Foppas runt. Alltså det var ju så många grejer i den matchen som var bra. Alltså, så att det var, den tror jag är lite speciell, va. Jag har gjort otroligt många VM-finaler som har gått bra. Så att det finns ett helt hav av matcher egentligen att prata om. Vi har två Stanley Cup-finaler också som har varit okuligt spännande och på plats. Va? Så att Det har varit en rik karriär på det sättet. Ja, 1-5-6-5, den minns man med glädje. Mm. En riktig klassiker. Nu ser jag faktiskt här att vi har besök av Johan Södergran från Modo. Välkommen, god morgon, hur är läget? Tack så mycket, det är jättebra. Hur är du själva? Fint ändå. Kul att få snacka lite gamla minnen med Håkan, eller vad tycker du? Ja, det är aldrig fel. Många minnen. Har du stavat fel i ditt namn? Det tror jag inte. Nej, okej, jag bara kolla. Jag var lite orolig. Har du varit lite bättre med Södergren? Nej, jag har varit lite orolig. Va? Jag har liksom fått den frågan många gånger också. Jag är ändå imponerad att jag sa rätt. Då. Det var enkelt att säga Södergren, men jag sa faktiskt Södergren. Johan, jag tänker 7-1 här. Jag måste ha suttit rätt fint mot Timrå och er senaste form. Vad har du att säga om det? Ja, men vi behövde den veckan och den matchen framförallt liksom för att få tillbaka vårt självförtroende och komma på banan igen. Vi hade ju tuff start på året, så att det var jäkligt skönt att vi vann den här matchen och hela den där veckan där var ju grym för oss, så att det är bara fortsätta här nu så ska det nog gå bra. Jag tyckte ni såg väldigt bra ut inledningsvis under hela hösten, framförallt liksom det offensiva spelet, och sen har ni varit inne i en ganska liksom lång formsvacka även om ni har tagit de pengar ni behöver och nu verkar ni ha vänt igen. Tycker du att ni bör sikta ännu högre än vad liksom de flesta experter håller er den här säsongen, och hur känns liksom formen internt för er? Alltså det känns bra liksom, och sen tror jag att hade vi fått frågan om vi fick ta den här platsen där vi ligger nu innan säsongen hade börjat, så hade vi nog sagt ja alla dagar i veckan liksom, så att det finns bara liksom, vi har ju, allt ligger i våra händer också liksom, så att vi har ju ingenting att förlora här, så att det känns ändå bra. Vi har en bra känsla i gruppen och jag tycker att vi ska ta bara varje match för vad det är liksom, och inte blicka så mycket framåt, och jag tror det är då det går bäst och bara köra match för match och gasa liksom.
Ja, jag upplever från sidan, liksom, ni är enda laget som hade som uttalad målsättning att vi ska hålla oss kvar. Och det känns som att ni har inte flygit iväg i de tankarna trots att det gick bra under, i starten. Liksom, utan det är fortfarande det primära målet. Hur har ni pratat internt kring den här säsongen? Nej, men det är väl, alltså just som jag nämnde, att vi sa väl lite mer att vi ska vara... liksom köra på vår spelidé och försöka liksom, för vi vet att ligan är väldigt, väldigt svår och väldigt jämn, så att vi sa att vi kör match för match och så försök att inte haka upp sig på tabellen liksom för mycket och sätta någon direkt placering, utan vi får ta det liksom som du kommer att bara gasa och köra match för match. Nu minns jag inte, Johan, var du med i fjol och spelade upp Modo? Ja. Jag tänker just kring att man kommer liksom från en säsong som är väldigt framgångsrik i Hockeyallsvenskan. Ni spelar liksom offensivt och vinner mycket och sen så ska man liksom ställa om och liksom klara sig kvar och alltså anpassa spelet till SHL. Känner ni att ni har behövt göra det, eller har ni haft kvar mycket principer, det som gjorde er framgångsrika i Hockeyallsvenskan? Nej, men jag tycker att vi har haft vår spelidé som vi hade i Allsvenskan, så har vi tagit med den upp. Sen har vi gjort några justeringar som har varit nödvändiga, och de har skett också på slutet här när vi gick lite tyngre och vi gjorde lite andra förändringar som gynnade oss väldigt mycket. Och, vi tog med oss mycket av det som vi hade i Allsvenskan, men samma så är det ju så att SHL är svårare liga liksom, och man kan inte göra lika många misstag liksom då. Så att vi har gjort lite förändringar, det har vi, men samtidigt så har vi samma liksom stomme och grund att vi vill åka mycket skridskor och vara mycket rörliga i anfallszon, och det tycker jag vi har behållit och ska behålla också liksom. Det blev en liten ny start för dig när du kom till Ö-vik också. Du hade några år med mycket skador och ingen riktig kontinuitet, och kan du berätta lite om din egen resa från och med att du skrev på för Modo? Ja, men innan så var jag i USA en sväng och var skadad merparten. Så att jag fick göra ryggoperation som hade lång rehab och sådär. Och sen så kände jag väl själv att jag behövde få lite mer matcher i benen liksom och komma i spel och sådär. Och så var Modo riktigt bra alternativ där. Jag fick spela mycket, och även fast man gick ner en liga så kände jag ändå att det var det som behövdes liksom för att just som du säger, att liksom få lite mer matcher och kontinuitet liksom, så att det var väldigt välbehövligt och ett bra beslut. Och för egen del då, du nämnde ju Nordamerika en sväng, du har ju också blivit tysk mästare. Känner du att du vill ut igen, eller är det Modo som gäller? Du har ju ändå kontrakt till 2026. Modo är det nummer ett nu, och sen har jag bara gått att säga om Tyskland och Berlin som var otroligt rolig upplevelse och väldigt roligt ställe att spela hockey på. Jag tycker den ligan har växt mycket under åren också. Där känns som att många, många fler kommer dit och man hör mer om den och sådär. Så det är ett väldigt bra och roligt ställe att spela hockey på, men just nu är Modo nummer ett. Tyskarna dricker lite bira, va, på läktarna? Ja, jo, det var... till och med reportern kom ut på när vi vann och tog han med sig ölen och intervjuade medan. Så det var det är lite annat där faktiskt. Det är törstiga. De är ju det. Jag har ju jobbat i Tyskland, fast med fotbollen. Det är lite samma jargong där. Ja. Och avslutningen med Modo då. Vad tror ni kommer landa någonstans? Jag tror vi tar... Jag tror att vi håller kvar det vi har
på det vi påbörjade förra veckan och hamna på sista play-in-plats. Kul, spännande. Hoppas att det går bra för ditt mod och framöver och stort tack för att du var med oss. Tack så mycket, tack. Ska vi ta senaste SHL-matcherna då? Avhandla dem innan vi har nästa länkgäst. Ja, du bestämmer ju. Du är den enda som har med. Jag säger att vi gör det. Ja, då gör vi det. Det ska göra. Hur mycket följer du med i SHL-cirkusen? Ja, Hockeyallsvenskan är ju Sveriges viktigaste liga som du vet. Det är korrekt. Nej, så att, men jag följer med där också rätt så bra, det tycker jag. Och det som kanske var mest känslosamt var ju såklart HV71s match mot Skellefteå och den enormt fina hyllningen vi fick se med Sanni Hakala som ja, men dessvärre har ett liv i rullstol och fick ju ja, men ett enormt mottagande. Det var underbart att se. Ja, det var det verkligen. Det var otroligt starkt av henne först och främst och liksom orka ta emot det och komma tillbaka till Husqvarnagarden där liksom det också hände och ja, hon har ju verkligen fått ett enormt stöd av hela hockeyvärlden, inte bara liksom innanför Sveriges gränser och HV har ju också slutat upp jättefint och olika lag i SDHL och SHL har ju gjort egna insamlingar utöver de som har liksom cirkulerat och lämnat över checkar. Jag vet att man gjorde det i damernas match mot Djurgården efter där Djurgårdens damer hade samlat in en egen, ja, eller hade haft en egen insamling som de sen överlämnade, så att jättejobbigt och sorgligt att se på alla sätt och vis, men också väldigt fint. Om vi tar det sportsliga, torsk för HV, kanske inte jätte liksom stor surprise. Men Skellefteå då? Har man liksom räknat bort dem lite grann? Eller är det en smygkandidat? Ja, men det är det absolut. Jag hade väl dem som en av fyra guldkandidater här för några veckor sedan. Men... En av fyra, det var vågat. Ja. En av tolv. Nej, men det är jättejämnt där i toppen. De är absolut en av guldkandidaterna. Och ja, som Oskar Lindberg har spelat efter nyår så... Ja, han kan ju leda dem ända till guld. Otroligt bra. Måste jag säga. Men bra. Deras centersida är ju så bra och så stark. Va? För vi pratar ju om den där centrallinjen. Va? Backa vet vi det. Det har de ju en massa. Men just centersidan då, med Lindholm och Lindberg och Jonsson sen. Va? Varför stavar bröderna Jonsson olika i sina efternamn? Ja, gör. Bra spaning, otroligt märkligt. Ja, jag läste på om det där med. Jag har glömt bort vad det är. De skrev väl fel när Andrea kom över till USA, va? Det är ett S och två S. Ja, precis. Nej, men Skellefteå tror jag, de är lite outside. Alltså, du har faktiskt Färjestad och Växjö som jag tycker de, liksom, de susar iväg lite på egen bevåg där. Men Skellefteå är definitivt en utmanare. Vinner de dessutom ikväll, som sagt, så de får lite en extra push i självförtroendet, då... Målvaktssidan där tycker jag nästan är bättre än hos de andra lagen när du tittar på två keeprar. Mm. Så att de har, ja, och det är ju viktigt i ett slutspel. Ja, det är det. Att det två är det. Jämna keeprar. Jag tänker kring HV71 då. Det känns väl lite som en ödesvecka här nu som kommer, va? Med två hemmamatcher, Timrå och Frölunda. Hur mycket tror du kommer att avgöras här för HV? Ja, men vi har väl sagt det hela tiden. De lyckas ju aldrig käka upp de sista poängen. Det var två poäng upp till säker mark. Nu vet jag inte om det är 4-5 igen. Otroligt viktigt det som, ja, här ser vi 5 poäng upp till Rögle. Det är bra att det är två hemmamatcher i alla fall. Där är de ju faktiskt på övre halvan, alltså sett till hur mycket poäng de plockar. Det är ju bortaspelet som har varit uruset. Den andra perioden de gjorde mot Skellefteå senast var ju för jäkligt bra, som sagt. Så att de har ju lite att bygga på. Man märker ju att de har ju en hög nivå inne. De har ju bra spelare och allting sånt där, va? Men det är konstigt. Alltså det svåraste att träna sig till som hockeyspelare, det är ju självförtroende. Och det man märker ju att det är det de saknar i slutmomenten. Va? Det blir lite gummiarmar och lite skakiga handleder precis när de ska avgöra. Så att, tyvärr, va? Den straffmissen till exempel alltså ribba in, ribba ut... Alla de där små sakerna, va? Det handlar ju liksom om vad du tror och tycker och känner inombords många gånger. Mm. Kent Norberg har fått en hel del kritik liksom under egentligen hela säsongen och sen har det uppdagats att HV71 har den dyraste spelartruppen i hela SHL. Och... Teflonnubben menar du? Ja, exakt. En att mycket rinner av honom. Poäng var det någon som hade ja, precis. Och liksom, men vem ligger ytterst ansvaret på att man liksom inte får in ett självförtroende i en grupp? Är det liksom att man bygger ett lag helt fel så att det inte kan prestera? Eller är det upp till enskilda spelare? Eller är det upp till tränaren? Jag tror att det är alla de här momenten ihop på något vänster. Som, alltså du har ju den här gamla ordspråket du lärde dig, alltså ingen kedja är starkare än den svagaste länk och hela det där paketet, så att det handlar lite om det, för att
Självförtroende byggs ju ofta av framgångar, va? Och då börjar det liksom med bra träning, bra utmaningar internt i laget, tränare som läser av situationer rätt, går in vid rätt ögonblick, justerar och allting. Och då bygger man ju på sakta men säkert upp ett självförtroende på det sättet. Och det genererar då i att spelarna vågar mer och hjälper med varandra mer och tvekar inte i moment och sånt där. Så att det är oerhört svårt att hitta så att säga en teori som går att genomföra i praktiken, va? Utan där är den där fingerspitzgefühlen som de måste ha som tränare för att kunna bygga ett sånt. Jag upplever i fjol så gjorde ju HV en liknande resa. De klättrade över och Kalle Berglund kom in som någon slags glädjespridare, lite som assisterande coach där. Hur viktigt kan det vara liksom? Att Kalle kommer in? Ja. Nej, det har jag aldrig upplevt som någon positiv någonstans. Alltså. Det är också det. Va? Du måste ju hitta, det är nästan lite religiöst över. Alltså, du måste hitta en tro på någonting. Du måste på något vänster se någonting som egentligen inte existerar och som du får överföra att det här är det som vänder allting. Och det är såklart, en ny röst är väldigt viktig i det fallet. Det är också väldigt viktigt kanske ett par nya ögon som gör att 5-6 spelare som kan hamna lite på sidan får lite självförtroende, trycker på i träningen för att gruppen egentligen ska börja jobba lite extra, i alla fall de där som är uppe i toppen och vet att de har sin fasta plats. Så att det är som du säger, det är små saker som kan påverka, va? Men att Kalle skulle ha den påverkan, nej, det kan jag inte tänka mig. Ja, annat resultat som sticker ut är ju Leksand-Växjö. Torskarna. Precis. Ja, Leksand är ju... Kalle-effekten. Ja, exakt. Fast liksom reverse. Jag tycker jag ska ringa honom med den här. Så där behöver de ju ta sig en funderare. Det skulle vara intressant att ringa upp Tjomen nu när det går lite sämre och se hur han resonerar. Han säger Kalle-effekten. Ja, det kommer. Vi kan ta en titt på nästa omgång också då, kanske. Det kan vi göra. Vad sticker ut? Ja, jag tänker spontant att jag inte kan säga Örebro-Leksand. Men får du säga det? Rögle, HV och Örebro, där, det är ju liksom, det är de tre matcherna som egentligen är de här skräckmatcherna. Va? Mm. De andra matcherna har ju liksom lite mindre dignitet. Malmö-Linköping i för sig. Va? Malmö är ju också i det där läget att de börjar klättra rätt så bra. Luleå-Oskarshamn, den känns väl rätt så solklar en etta där. Va? Mm. Modo-Skellefteå, intressant att se vad det blir för reaktion på Skellefteå efter kvällens äventyr. Där har ju faktiskt då Moda en stor möjlighet att liksom spela hem en rätt så enkel vinst. Ja, jag tänkte fråga, och du kanske kan svara på det, men liksom, vilken är den största rivalmatchen för Skellefteå? Ja, men det är ju Björklöven egentligen. Ja, men i SHL då? Ja, men då är det Luleå. Det är mycket större rivalitet än med Modo. Det har ju byggts upp de senaste 10-15 åren egentligen. Skiljer det 50 mil så är det derby. Vad var det du gissade mellan Moto och Timrå? Det var många mil. Jag hade många mil. 68 typ. Ja, inte starkt här. Nu ser jag att vi har med oss morgonens sista gäst, Anton Blomqvist, AIKs tränare. Tack att du är tillbaka. Vad kul att prata med dig förra gången. Och på ett personligt plan så vill jag också tacka för segern senast mot Djurgården. Samma här. Tack själv. 3-0 och en ny nolla mot Djurgården. Och den här gången var det ju lite... Ja, men det var ju omvänt. Det var ju ni som hade liksom hemmastödet. Och då kändes det lite som när AIK då mötte Djurgården förra gången. Att det var Djurgården som liksom tog lite kommandot första perioden. Hade du den känslan också? Ja, det hade jag verkligen. Vi kom inte alls ut bra. Och de är mycket bättre än oss i första perioden. Där, så vi... Vi får tacka målvakten och vårt boxplay att vi fortfarande är med inför andra. Men sen så rycker vi upp oss lite och växer upp oss. Ja, men vad tycker du, vad är det som liksom vänder på matchen här i mittperioden, tycker du? Nej, men jag tycker generellt sett att över 60 minuter så är vi väldigt solida defensivt. Även om de har ganska mycket skott och det är väl någonting som har varit ganska återkommande hela året. Vi släpper till ganska mycket avslut, men vi släpper speciellt mycket från de heta ytorna. Så jag tycker att även om de har ganska mycket tid i vår zon så är vi väldigt trygga där och släpper inte till speciellt heta målchanser. Och sen givetvis målvaktsspelet och boxplay har varit bra över tid. Så vi har tålamod i spelet och vi är ganska lugna även när Djurgården för matchen. Och sen så är vi effektiva. Vi utnyttjar de misstag som Djurgården gör. Och både inom fotbollen och hockeyn så pratar man ju ofta om derbybaksmälla. Och det har man ju sett för ditt lag också, att det blir oftast en torsk efter en derbyseger. Hur jobbar man med den typen av bitar?
Jag tror inte på det. Jag tror det är ett jävla påhitt, om jag ska vara helt ärlig. Men vad beror det på att det finns ett mönster då? Ja, du kan inte ha den dialekten och så veta vad som händer i Stockholm och derby. Den kan du bara glömma. Det kommer en definitiv baksmälla. Håkan är lite bitter där, tror jag, efter det senaste resultatet. Det är Håkan som är van vid baksmälla. Han får bära den stafettpinnen. Okej, men du tror att det är en myt då? Men jag tänker alltså så här, det är ju en speciell match som man ska ladda om inför någonting annat. Och jag tänker på statistiken att det är väldigt vanligt inom stora idrotter att det kan bli en liten rekyl, så att säga. Ja, skämt åsido, jag förstår vad ni menar och jag köper det någonstans. Men jag tycker att det handlar om att ladda om, precis som allt annat i vår värld. Vi hade bra träning igår och vi behöver ladda om till dagens träning idag. Det är samma moment. Sen förstår jag ju det här med fulla läktare och vi går från ett fullt åka ner till Karlskoga nu. Men det är en utmaning i sig och vi behöver se till att vi hanterar det på ett bra sätt så att det inte blir magplask som det blev mot Kalmar sist. Och ni har ju fått in lite nya spelare. Det känns ju i och för sig som att det blir nyförare till varje match när den här skadelistan då krymper lite grann. Men om vi tar den som ändå är ny, Nick Hutchinson från Västerås. Vad är statusen på honom och vad ska han kunna tillföra till AIK här i slutskedet? Vi visste ju givetvis att han hade en skada när vi plockade in honom. Men vi vet också att förhoppningsvis är han tillbaka inom kort. Och jag gillar den profilen. Jag tycker att det finns mycket i honom. Han har visat att han kan göra mål, men... jag gillar också att han spelar på hela banan och han är ganska fysisk i sitt spel, så det kommer passa bra in hos oss. Och många supportrar såklart som längtar efter comeback på Matthew Mayoni. Är det inom en nära framtid eller hur ser det ut? Jag hoppas att han kan spela någon av matcherna denna veckan. Härligt. Hur väger man in nu när det kommer in en del nyförvärv i en trupp som ändå har presterat ganska bra? Alltså hur liksom, ser du på konkurrenssituationen och blir man orolig som tränare att det eventuellt kan liksom störa mer i en väl presterande trupp än vad det kan göra nytta? Ja, men den risken finns för allt, jag håller på att säga. Men jag tycker att vi har en så pass bra grupp och det är någonting speciellt med de här spelarna som jag har i år. Jag känner det och jag tror inte det ska vara något problem, utan de som kommer in får anpassa sig till hur vi lever och hur vi agerar. Och det har vi också varit väldigt tydliga med, så jag hoppas att det blir en övergång. Du lyfter fram den här solida defensiven nu i matchen mot Djurgården. Nu har ni vunnit 8 av de 9 senaste matcherna. Är det också i stort som har gjort att ni har spelat så bra på sistone, eller vad hittar du för förklaring? Ja, men jag tycker det är nyckeln egentligen genom hela säsongen. Jag tycker att från egentligen sent november, tidigt december och framåt så har vi varit väldigt trygga i vårt spel utan puck. Och som jag sa, går jag igenom den matchen och tittar på den rent objektivt, så tycker jag väl kanske Djurgården driver matchen över 60 minuter. Men vi behöver inte alltid driva matcherna för att kunna känna oss trygga. Och det är i sig en jäkla trygghet, så... Vi litar på vårt målvaktsspel, vi litar på vårt spel utan puck och vi litar på vårt special team. Sen så tycker jag fortfarande att vi har en del att jobba med vårt offensiva spel. Jag tycker vi kan skapa mer och vi kan vara ännu mer intensiva och se till att vi kan föra matcherna rent offensivt. Ja, alltså du har ju verkligen lyxproblemet av att ha två väldigt bra målvakter. Får du brottas mycket med besluten nu kring vem som ska stå, eller går du bara på någon form av liksom fingertoppkänsla? Jag har inte behövt brottas med det så mycket, för det har alltid varit någon som har varit skadad, höll på att säga. Och det är väl också kanske gjort att vi har lyckats spela in båda så pass mycket ändå. Tanken var ju från start att Bibå skulle vara etta, och det visste alla inblandade om, både Bibå och Norman. Men sen så har Bibå gått sönder 2 gånger i olika perioder och då har Norman fått naturligt steppa upp, och han har gjort det med bravur. Och nu sin... i en väldigt lyxig situation där vi har 2 väldigt bra målvakter. Ja, men alltså inför ett slutspel tänker jag, alltså om båda är tillgängliga, tänker du att du vill utse en lite mer etta, eller har du inga problem med att rotera efter liksom dagsform? Bra fråga. Jag tror med mina kollegor behöver sätta oss in i den lite. I grunden så skulle jag nog säga att jag vill gärna gå på en etta. Men samtidigt så har vi 2 bra målvakter. Och det jag gillar också med det här målvaktsparet, att ofta säger man ju det i vår värld, men det stämmer inte speciellt ofta, upplever jag. Men vi har ett par som verkligen stöttar varandra. Och det känns lite som att
då har klivit in som en mentor till Norman och verkligen vill se att han ska göra bra grejer. Och sen så i slutändan vill ju båda spela hockeymatch givetvis, men de stöttar varandra på ett jävla bra sätt och det kommer de behöva fortsätta göra, för att återigen, det finns bara en plats och vi behöver hitta den som passar för just det motståndet, oavsett om det är imorgon på onsdag eller om det är ett slutspel längre fram. Gott så, Anton. Trevligt att snacka med dig och lycka till med veckans matcher. Tack så mycket. Tack. Där har du en till med bokstavskombinationen fel, vet. Vad sa du? Norman, målvakten. Ja. Det är ju fel bokstavskombination där, vet. Ja, det är Norman. Ja, exakt. Ja, du kanske är en spelare du har haft lite extra koll på. Nej, men pappan han känner ju. Han är ju journalist. Jag fattar inte liksom att de kan ha bokstavskombinationen fel där. det är lite orimligt, tycker jag. Men du som djurgårdare, det måste svida lite ändå. Ha 3 av 4 torsk mot AIK. Det gör det, definitivt. Va? Och sen framförallt tycker jag på det sättet. AIK har ju fysiskt vunnit de matcherna mot Djurgården. Ja, lite enkla misstag från Djurgårdsspelarna också senaste derbyt. Jo, det kommer ju ofta av att man är stressad, man känner sig lite obekväm och sånt och liksom inte riktigt kanske har blicken 100% på det man ska göra, utan man är lite orolig för lite saker ska dyka upp här och där. Så att, och det tycker jag, det är liksom lite... För det är ändå så, när du hamnar i ett slutspel och du kommer långt fram, va, då är fysiska spelet är oftast väldigt, väldigt avgörande. Inte, och då vet jag inte på orka, va? Men just närkampsspel och liknande. Och där tycker jag AIK har varit bättre i de matcherna man vunnit. Ja, ska vi hålla oss kvar då? Djurgården och AIK-rivaliteten. Mm. Vad är den vanligaste frågan du har fått när det kommer till det? Varför vann ni så många mot AIK? Ah, jag tänker nog på en viss kroppsdel ändå. Ja, det förstod jag också. Men det var som det är rätt länge sedan nu. Ja, det är ju... Och jag är väldigt glad för det finns inga tv-bilder på det. Det gör ju inte det. Nej. Jag är helt... Ja, men det är väl en klassisk... Det är en crosschecking, va? Över Mats Albas näsa. Eller det är en sving till och med, va? Nej. Är det inte det hela? Nej, okej. Okay, det finns inga tv-bilder. Ja, det är preskriberat på det sättet, menar jag. Ja, det Albas näsa gick av, kan man väl säga. Jag har sett något foto när ni sitter och dricker kaffe och någon näsa någon plåsar. Hur långt efter händelsen var det? I morgonen efter. Var det så? Ja, nej, så det var inga större grejer på det. Var till och med så Ankan så Anders Palmström då, sa vid tillfället så här, det är ju faktiskt det bästa som har hänt Alba, för han har aldrig fått en rubrik annars. Men så kanske inte Matte kände det då, va? Nej, men det var mycket en olyckshändelse, måste jag erkänna, att det var inget liksom medvetet, men det vart som det vart, och så sagt, näsan kom dit den kom. Ja, och ni hade ju några holmomgångar just AIK Djurgården där på mitten av 80-talet när jag är född, för, så jag har ju fått höra om de där finalserierna. Det var ju alltså hockeyn i Stockholm den som dominerade i Absolut. Landet, va, i serien och allting. Och vi slogs ju SM-gulden året från år. Och vi hade väldigt bra lag. Och det roliga var ju, så att jag spelade mitt första VM. Mört och jag på höger och vänsterkanten. Och så hade vi Leffe Holmgren i mitten, AIK-centern. Så att det var ju lite sådana här saker. Så liksom, helt plötsligt så var man tvungen att morsa på varandra lite, va? Men fotbollen var ju egentligen nere popularitetsmässigt i Stockholm. Det var ju 2-3 tusen på matcherna. Visst, på mitten, och det var ju hockeyn som drog ända från augusti till april egentligen hela tiden. Så att, då var det hysteri runt AIK och Djurgården faktiskt, verkligen. Och det var ju rätt hemskt på vissa grejer på läktarna och efter matcherna, va? Det var ju tufft, alltså. Det var överdrivet tufft. Och en annan sak som man tycker liksom är coolt när man blickar tillbaka just på din karriär och 80-talet, alltså att vara med och få möta det här fantastiska Sovjet, ja, och sen på något sätt ändå plocka isär det, ja, lite grann. Går det liksom så här, går det att förklara för kidsen hur jävla bra ryssarna var? Nej, det gör ju inte det, va? Det är på samma sätt som jag kan, alltså när jag räknar upp det, så mötte vi alltså, vi mötte Sovjetunionen, vi mötte Tjeckoslovakien, vi mötte Östtyskland, Jugoslavien. Alltså det är länder som inte finns längre. Ja, exakt. Och börjar du då titta på ett perspektivmässigt med de liksom blicken, va? Och sen börjar man förklara liksom skillnaden mellan sovjetiska hockeyspelare och övriga, får vi väl kalla det då. För att deras träningsdoser, deras träningsmetodik och forskning som egentligen i tillägg ser det, så var det ju liksom... Ja, ser man på det lite i backspegeln, så blir man själv rätt imponerad av vad vi lyckades göra. Ja, men just den här hopplösheten, det finns något sånt klassiskt klipp, tror jag, med Lasse Sandlin, va, som är tränare, va, under några år. Tommy Sandlin. Ja, Tommy Sandlin. Lasse Sandlin var på din tidning, han vet.
Jag är faktiskt inte sportglad. Alltså du är inte sportglad? Jag är freelance. Ja, då är det bra. Tommy Sandin. Och då frågar de honom så här, men har ni någon chans mot liksom Sovjet imorgon? Och han bara så här, nej. Det var liksom, det var man visste. Det blev väl så här 1-11, 1-12 och sådana där siffror. Det året... Ni gjorde mål en gång, det var stort. Ja, men vi gjorde ju... Vi hade, alltså det året... jag tror faktiskt att det är 86. Så hade vi 3 matcher mot ryssarna mot Sovjet då innan. Och då vi var 0-10, 1-10, 0-10 tror jag. Och då var ju Pekka Lindmark skadad i den matchen vi skulle möta Sovjet då, i Moskva. Och då var Åke Liljebjörn andre keeper. Och Åke Liljebjörn hade stått de matcherna vi hade släppt in 10 på. Så då sa ju då Curry Lindström och Olle Östermann, ledare, det går ju inte att ha Åke. Vi måste ju chansa med Oslin. Så. Bara liksom för att göra någonting annat. Och det höll han med 17 på att lyckas. Jag tror vi torskade med 4-3 där då. Thomas Sten hade skott i stolpen på 3-3 och sen så kontrar de upp och gjorde 4-3, va? Så att då på något vänster 86 i Moskva, någonstans där liksom föddes nog den här lilla loggan i det laget som var. Och då började vi också närma oss Sovjets fall som nation, men sportsligt då, vad var det som gjorde att ni ändå liksom kom ikapp där då? Det var nog det att vi, och det ska man lägga lite bidrag på, du pratar om Djurgården och AIK, där Leffeborg kom in rätt så tidigt på 80-talet, ökade träningsdosen för oss, vilket i sin tur ökade träningsdosen hos alla andra lag också. Så att Sverige professionaliserades i hockeyn på ett helt annat sätt från 70-talet till 80-talet. Där var det stora lyftet i just träningsmetodiken och träningsmängden. Och då kom ju också resultaten på slutet av 80-talet. Du hade VM-guld 87, du hade 91, 92. Vi kom med en helt ny generation. Den här gyllene generationen kom ju med den träningsdosen i kroppen. Så att jag skulle vilja påstå att det skedet... När jag började spela tränade man 3 dagar i veckan, spelade 2 matcher. När jag slutade så tränade man 2 gånger om dagen, spelade 3-4 matcher i veckan. Inklusive landskamper. Och vi spelade då 25 landskamper om året eller liknande. Så att hela det skiftet som jag gjorde under de här säsongerna jag spelade, då skulle jag vilja påstå att då var man delaktig och en fick uppleva just på plats den här utvecklingen av svensk hockey från amatörism till professionalism. Behövde du arbeta på sidan i början av din karriär? Hade enormt bra kontrakt. Ja, du jag tjänade faktiskt 750 spänn i månaden första året på Varsala. Satan. Och la undan 700. Nej, då, det gjorde jag inte. Jag har inte ens räckt till ett SL-kort. Jag vet inte, när du pratar om den träningsmängden. Nej, jag jobbade, jag ser det. Fan, det var en rolig bild. Alltså. Det här har jag aldrig sett. Nej, är det sant? Ja. Nej, men det var alltså, i samband med att det professionaliserades inom svensk så var man ju också på marknadssidan. Det var det mycket professionalisering. Dels med tanke på att vi vann. Men sen skapades vissa sådana incitament. Och man började med sådana här traineetjänster. Procordia hade, vet jag, genom Folksam, Res och massa år. Och jag hamnade på Trygg-Hansa i sånt. Så jag fick en utbildning, personskadereglerare utbildad som. Samtidigt som jag fick spela hockey på de förutsättningarna att jag hade ledigt när jag behövde och hade lön i alla fall och liknande saker. Så att det var faktiskt en jäkligt bra satsning som jag inte förstår varför den inte har fortsatt i större grad nu för tiden. För även om du spelar SHL eller vad du spelar. Alltså du fick en yrkesutbildning kan man säga parallellt. Det är ju jäkligt, ja, visst. Jäkligt bra. Så att... Då har du koll på försäkringspremien med din höft, eller? Jag har koll på försäkringsutbetalningarna. Det är viktigare än inbetalningarna. Nej, så att av den anledningen så var det faktiskt väldigt bra. Jag kollar kontoret där. Om de har, är det någon meddelande för mig? Du hade alltså dubbla jobb, som man ser här. Sälj Ericsson B. Nej, så jag hade faktiskt... Jag har nästan alltid haft 2 jobb parallellt. Hockeyspelare och någon annan till tillägg. Eller hockeychef och kommentator. Eller, ja, sådana där grejer. Du la ju ändå av som 32-åring. Var det för tidigt eller? Jag slutade redan 87, men så spelade jag till 92 brukar jag säga. Nej då, jag spelade till 32, men det är som sagt, jag kom in i A-laget. Jag var väl 17 tror jag var. Så att det, alltså, de här, och som jag sa, utvecklingen på den tiden gjorde ju liksom att det var en helt annan belastning än vad det kanske är för tiden nu. Jag tänker också alla dessa VM-turneringar du har varit på. Ja. Minst sagt profiltätt. Jag minns ju alla de där turneringarna såklart. Ja. Vad är det någon sådär när du ser att det lottas ett visst land som man liksom jublar till lite extra? Nej, men Centraleuropa, det drar ju lite extra. Mm.
Alltså vissa, ja, men Tjeckien nu exempelvis. Tjeckien är bra, bra pilsner, bra mat, trevlig stämning. Entusiasmen runt hockeyn. Och det kan vi se, alltså ursäkta att jag kollar på det hela det här ikväll då, till exempel när du ska ner till Schweiz. Och läktarkulturen nere i Centraleuropa är helt annorlunda än vad den är här. Mycket mer positiva. Och sen Lasse Kink där som ni ser i TV3. Legend. Han lärde mig en klassisk sak. Alltså när du kommer ner till Centraleuropa i maj, april, maj, då är det spargelsäsong. Okay. Spargel. De gillar ju mycket vita, såna här konstiga knyten och såna här grejer. Den vita sparrisen. Aha. Right, ja. Sparris, hollandaise och så glas vitt vin till lunch, va? Ja, men det är ju ett jäkla gäng det här alltså, med Åke Unger och Borken och Lasse Kink. Ja, alltså, så här, förlåt, men jag saknar ju när ni hade ju alltid någon B-kändis med som skulle tippa matchen och fick en pott med pengar. Och det var alltid så här hysteriska resultat. Folk tippade så här 15-5 och den här grejer. Ja, det var mycket roligt som hände. Victoria Silvstedt i någon bastu där, kommer jag ihåg. Ja, just det. Ja, men jag tänkte, liksom, fick ni följa, du som ändå har hockeyanknytning som spelare, när det var VM och det blev liksom bra resultat. Ja. Kunde ni ansluta till någon slags festligheter då? Eller hade ni egna festligheter på sidan om? Jag hade ofta bättre fester än vad grabbarna. Ja, de ville följa med er. Ja, många gånger, va? Ja, det menar, hade vi Victoria Silvstedt som gäst, så var de heller på vår fest. Ja, det kan man ju förstå. Ja. Nej då, det är skämt åsido som sagt. Så att det var ju, men samtidigt, alltså jobba inom den här branschen som ni nu också gör, som sagt, så blir det ju, du får ju en lagkänsla, teamkänsla på samma sätt egentligen. Och en direktsändning i hockey av en hockeymatch är det närmaste jag för nu för tiden då, med den här formen man har, kan komma liksom samma känsla, samma intryck som att spela. För att du har alltså på och av, det är en röd lampa eller inte röd lampa, va? Och du ska egentligen komma med något väsentligt som man hoppas att man har gjort vid något tillfällen. Du förstår ju varför Borken inte är med längre, för han kommer aldrig med något väsentligt längre, va? Ja, men han bara twittrar. Jag kanske inte gillar hans twittrande lika mycket, men jag gillar ju att Bork är lite osvensk i sina åsikter. Ja, ja. Det gillar jag. Ja. Sticka ut lite, och det, gör ju, det kan man ju säga att du också gör ibland. Gillar, alltså. ja, men det är kanske lite norska kynner då. Som, ja. Du hade väl Leffe som tränare också? Ja, visst, jag hade Leffe som tränare många år, vet du. Mm. Jag gillar Leffe och vi trivs, eller vi umgås inte, men vi har inga problem att prata med varandra. Det som är roligt egentligen är att mina söner i Norge hade Leffes grabb Martin som tränare på pojklagsnivån. Så att vi har liksom haft kontakt liksom under alla år sedan, vad blir det då, 79 eller något där. Så att vi känner varandra rätt väl. Han är den enda förbundskaptenen som har gett mig en chans i landslaget också. Så att, ja, och där fick han väl också rätt mycket skit, va? Ja, men blandat. Blandat, men absolut. Men det var ju... Jag följde er ett år där när vi gjorde innan OS 14 så var jag med, och då var det Leffe där, va? Mm. Så att då hörde man ju mycket i gångarna just om Leffe, och man kände ju igen mycket av det som han försökte genomföra även på damhockeyn. Så att man sa ju det där är dödsdömt, för det funkar inte på oss, det kommer inte funka på tjejerna heller. Det var du som tror att det funkar. Så att ja, det var ju lite sådana där grejer. Ja, ja, men exakt, ja, men verkligen. Och det går ju att dra några vändor liksom. Men jag tänkte framförallt... Du är nöjd. Ja, jag är supernöjd. Men jag tänkte på den här huggormen som det har talats mycket om. Var det en skröna? Eller var det... Nej, delvis är det inte det, va? Men... den är alltid lite förskönad, för det var ju faktiskt så att de hittade en död huggorm på vägen som var ihjältrampad, och den var ju rätt dagsfärsk antagligen. Men då hade man ju med sån här, vi hade, vad heter de, kustjägare som var då, som drev den där marschen. Och då sa de, det där är bra, spar den, det är bra mat, sa de. Det var någon teambuilding ni gjorde typ, ja, eller? Ja, just det. Vi gick sån här kustjägarmarsch skulle vi göra. Ja, vansinnigt, men det är en annan. och i det fallet så var det en huggorm som låg där, och då tog de sen, för att det är bra mat, sa de, att det är proteiner och det är fett och det är allt möjligt i den där. Så, vi fick ingen käk. Nej. Så att de styckade upp den där och så kokade de den. Och så gjorde de soppa på den och sen skulle de käka den. Jag käkade inte, det kan jag säga. Det smakar huggorm, har jag fått. Exakt. Avslutningsvis då, Håkan, vi hade kunnat snacka 3 timmar till, men det kan vi tyvärr inte. Hur ska vi göra för att få liksom, alltså, VM och Tre Kronor? Går det att bli lika folkkärt som det var på 80-tal och liksom stora delar av 90-talet? Ja, alltså jag tror nog i sig är både Tre Kronor och VM lika folkkärt nu som då. Det är ju det att den massmediala fokuset är ju inte där på samma sätt. Då hade du
en kanal, två kanaler. TV3 kom in, byggde det också parallellt, och det var liksom lite motsatsförhållande där, hur man presenterade och hur man gjorde det, hur man kom närmare spelare, la mer timmar på det. Men nu är det så många som konkurrerar om samma TV-tid. Det finns väl inte inget mästerskap som har samma stora genomslag nu som för 20-30 år sedan. Så att jag tror att det är en illusion, men jag tror inte att VM i sig eller Tre Kronor i sig har tappat i popularitet ute bland familjen Svensson, utan jag tror att det har lika hög status, utan det är konkurrenssituationen, så att säga. Allting i samhället är ju större konkurrens, vad det än handlar om. Ja, men så är det verkligen. Vi såg ju nu när de spelade i Karlstad exempelvis, att det är ju otroligt populärt. All business is local, säger man i USA, va? Eller det finns ju ett affärsuttryck som heter, och det är samma sak där, alltså. Det är ju närmare du kan komma med, i dagens läge, SHL som dominerar så pass eftertryckligt, tror jag, i publik, var du än hamnar, så om det är Skellefteå eller om det är Modo eller om det är Karlstad, så är det viktigt att få ut den dit. Ishockeyn i Stockholm är inte lika stor, vilket innebär att man kanske inte ska lägga landskamper i Stockholm. Det finns inte intresse längre, eller konkurrensen är för stor. Ja, jag håller med. Kul att du ville komma hit, Håkan, och lycka till ikväll med kommenterandet. Tackar, tackar. Och kul att ni också ville komma. Ja, ni är välkomna tillbaka. Och det är ni som tittar. Inte jag. Nej, exakt, verkligen. Jo, men Håkan, du kan men hörde man rätt efter. Du kan få komma tillbaka och summera VM sen. Har vi en deal på det? Okej, okej. Ja, bra. Vi hörs. Vi tar sportsbetting in i framtiden. Hypers Tech Team har utvecklat en egen sprittig ny bettingplattform. Navigeringen, 10 poäng. Bettbilden, 10 poäng. Och oddsen är hypade till max. Upplev vår Next Gen Sportsbook. Ladda ner Hyper-appen idag och känn skillnaden.